Nej, så att bort skulle... Jo, men de, vi ska ha dem där uppe, förstår du. Nej, men inte sno mina statyer. Ja, de... men jag ska... Här. Jo. Nej. Per, han förstår min plan. De ska vara där uppe. Rickard, ja, Johanna... Jag ska bara vi... Ja, jag ska bara visa en grej. Det går snabbt. Måste man titta? Jag ska kasta ut dem alldeles strax. Ja, det där var inte bra. Hittar du hål i våra trus? Stjärna! Har ni en knapp någonstans? Om vi har en knapp? Eller knapp? Ja, lever knapp. Och sån här fälla, du vet. De fällorna ja. Brukar vara, de brukar finnas en sån. Ja, de finns, finns i lådor här. Det är bara greppa. Nä. Någon har lagt... det man inte får ta, det är typ viktiga saker. Annars är det bara up for grabs på allting. Ja, typ mina saker. Jag tror det finns... Jag tror jag har en fälla i guldgrejerna där uppe. I guldlådorna finns det för en fälla, tror jag. Den nästa team jag tyckte jag hade den där... Så. Där är blowpipe. Jag tyckte jag såg en fälla här tidigare. Wild Angelet, nej. Kaktus, behöver du det? Vad ska man med kaktus till? Här, brown pleasure plate, är det du vill ha eller? Ja. Ja, den finns i lådan här på där står. Så. Nej. Man kan göra någonting med statyn, eller hur? Så får man någonting. Ja, du ska se här. Ska bara hitta igen. Hur mycket brown du? Hur mycket du? Hur mycket har du spelat då? Jag har dödat faktiskt väktaren till en dungeon. Ja, det där skullhead something strange. Ja. Stjärna igen. Men hur många stjärnor jag har nu? Och jag har dödat den här stora ögat här i mitten till. Jag vet så många gånger. Jag hade 11 statyer. Nu fattas det 3. Var är mina statyer? Jag försöker bygga någonting här uppe. Jag kastade ut dem. Ocean statue och sen... Men vad tusan tog den vägen? Vad ska du ha? Ja, din trap. Ja, men jag ser den bara inte. Nu. Där, tack. No! Det kom ett skelett! They tend to do that. Kan jag få döda dem där? Ja. Tack. Evighetsbarn om ni, eller? Ja, om du kopplar den med en kabel till en knapp så kan du trycka på knappen. Då dyker den upp. Vad pratar han om här? Vad har ni knappar och kablar? Ja, vi... Ger dem någonting? Droppar dem någonting? Jag tror eller det. Bara... Kul grej. Hook! Ja, shoot. Kör med, ska vi se. Jag fick en hook i alla fall. Men alltså... På den vägen. Min skapelse här är inte... Vad gör ni? Den ligger där till höger om mig. Skapelse. Varför alla... Jag har en sån här minns han. Ja, men jag råkar plocka upp dem. Så där ja. De ska ju vara här uppe på taket. Eller så här, eller hade du något användningsområde för dem? För att jag använder dem bara till dekoration. De är, det finns är dekoration. Någonting mer.
Saknar jag en, eller är det jag som är blind? Ja, det är skelettet här. Ja. Spånar du skelettet? Det är inte mitt på den där. Jag ser det. Jag ska genast flytta på den. Hur många kan du få in i det där rummet? Det kan bara, det är tre taget till en. Ja. Vad gör du för något? Ja. Har du en knapp? Han vad gör du kabeln utav? Eller lägger du bara ner den där så blir det en kabel? Eller har du en string eller någonting? Den där. Wrench. Och den. Oj. Ja, det, Places wire. Vad har du gjort för något? Vi har gjort en... Det kommer ju skelett ur skelettstatyn om man hoppar på den här plattan. Måste han vara inomhus för att det ska funka, eller? Nej, kan vara ute också. Nej, det är lätt att kontrollera om man har de här. Oh, jag sätter mig i rött lag. Jaha. Nej! Jag behöver inte vara supergreen. Ja, jag skulle vara supergreen, förlåt. Supergreen. Supergreen! Jag kan inte säga det, så jag var tvungen att texta det på videon. Ja. Vi är ute efter att köra lite obsidian potions här. Så vi, Waterleaf och Fireblossom. Var hittar man Waterleaf nu då? Ska vi se. I öknen. Ja, är vi svarar väl det. Waterleaf. Öknen till höger. Ja. Och sand, ingon sand och pearlsen. Okej, sand. Då går vi väl åt höger då. Det växer trän på min lilla plattform. Kastar ut de där grejerna igen. Vad fint. Men åh. Lyckades köpa den av en försäljare i en dungeon, men sen dog han och sen fick han aldrig spana igen. Ja, nu har jag ju massa saker i mitt inventory. Är det någon som har kastat pliers på mig? Som saknar dem. Eller wire cutter bara, visst. Ja. En röd grej. Ja. Saknar du den och vill ha tillbaka den? Eller? Jag hittar två waterleaf. Vad är det liksom meningen? Tack. Jag ville bara visa. Ja, vill du ha tillbaka den? Ja, kasta ut den där. Var är den någonstans? Men ni är ju likadana, hur ska jag veta vem av er som är vilken? Åh, oh, herregud. Ja, det var inte mycket till Waterloo. Oh, men här är ju meteorit. Åh, oh, vad kul. Nej. Sådär då, bättre. Har du hittat meteorit nu? Får jag skada den här? Oh, men, oh, vänta. Ja, vänta. Jag ska med mycket möda och stort prisverk komma... Nej, någon är ju förstört här. Jag kommer ju inte upp. Spånar det sand i öknen, eller? Johanna, ta den där meningen en gång till. Jag sa, om det spånar sand i öknen. Varför gör jag illa mig här? För att du, vi har inte huvudet på oss. Va? Vad pratar de? Man kan göra en demon skull eller något där. Och då tar man inte skada utav det. Ah, det kommer någonting där uppe, akta dig. Den jagar ju mig. Ja, slår den då. Jaha. Du menar så? De spanar för att de spanar hela tiden. Varför jagar de mig för? Vad har jag gjort dem? Mannen, du vet inte vart jag tror att jag står på. Så, varsågod. Det låter väldigt sexigt nu. Thank you. Per? Vad sa du nu? Ja. Tycker du att min gubbe låter sexig? Det låter väldigt sexigt när jag gillar dig. Ja. Du är medveten om att du nyss tände på en pixlig liksom avatar. Ja. För jag menar, jag tänkte säga så här. Tänder du på animerade grejer och sen kommer på att... wait. Det är inte så konstigt. Oj då, nu blev det vatten. Gör det något. Ett drown och manna. Ett skrin.
why are you chopping away my... You're evil. Ja, Sundsvall är det alltså. Är det så? Ja, nu vet jag inte riktigt. Nej. Vadå? Nej. Nej, det blev inte någonting så. Vadå, var bor du då? Du borde väl veta var jag du bor. Jag bor i Stavre. Va? Stavre? Ja, men det, hur långt ifrån... Och vart låg det någonstans? En och en halv timme ifrån Sundsvall. Ja, du bor i Sundsvall. Ja, precis. Nej, alltså, det var vad jag också hörde alldeles nyss. Aj. Ja, hur går det med, hur är det med, vad bakar du? Tunnbröd. Bara, eller? Ja. Okej. Okay. Det är inte såhär goda croissanter och grejer. Nej, bara tunnbröd. Det är inte som i Yakitate Japan. Heller. Hä? Japansk sån här manga shosan. Åh, oh, hjälp, jag kommer ju dö. Jag med. Jag får prata om bröd. Hallå, det är inte så lätt. Nej. Åh, herregud. Ja, jag tror jag fick någons pengar eller någonting. Ja, jo, antagligen. Jo, förstår. Det är en liten japansk pojke i en tecknad film som han bakar bröd. Han är jätteduktig på att baka bröd för han har speciella händer som är så varma och sköna för brödet så det blir jäser typ medan han knådar och det är så fantastiskt. Mm. Var det all leken vi hade? Nej. Eller tror vi har mer leken längre åt ena hållet? Vad är det som, var är det du som har lagt det här? Annoying Wildthorn? Ja. Okej. Okay. Ja, vi drar åt höger och här finns det mer jacken. Jättebäst. Nej, låt den här väggen stå där. Säkert Johanna som har byggt den som är så fin. Va? Ja, men jag gräver en gång under den då. Va? Ni måste gå över alla torn och väggar som jag eventuellt har byggt. Nej, jag gick över den. Under den. Genom den. Åh. Alltså, jag har tittat på Jessica också och Total Biscuit och de säger definitivt att om man är som Total Biscuit så går man över och om man är som Jessica också så går man under. Så du är alltså som Jesse. Uppenbarligen är det. Ja, fanns det massa saker, ja. Åh, oh, kolla ett litet djur. Åh, en kista. Här är min. Hur kan det komma sig att den här... Alltså, jag tror fan att det spånar sand i öknen. Öknen är gjord av sand. Ja, men jag tror att det blir mer av den. Det kan så väl vara. Här är en kista. Hej! Violent Agate. Var är det någonstans? Vi bara går runt lite grann. Mm. Ja, den här väggen var här. Jag har byggt runt den. Ja, den här väggen water. Känner jag inte till. Vad är det här? Oj, jungle slime. Massor med fiskar. Per, har du högtalare på något sätt eller? Nej. Jag hör mig själv lite grann så. Hej du. Hej.
Koppar oj, behöver vi inte ha så mycket av. Vadå? Det måste man ha. Ja, jag tänkte gå åt höger, ja, och kolla efter mer öken. Fireblossom, men vart man hittar dem då? I helvetet. Är inte det nere i lavan? Ja. Så man måste ner dit för att hitta grejer som man inte kan vara där? Ja. Nej, så att man kan vara där. Alltså, du ska inte vara i lavan, alltså typ... På, jag har hittat ju sådana förut. Det är typ i... På de här, ja. Alltså nu har jag inte sagt orden, men du förstår säkert vad jag menar. Ja, ja, ja. Prata på det. Do something with your mouth. Yes. I usually do. Do what you're good at with your mouth. Per, blundar du nu igen? Ja. Ja. Ja, jag visste inte det. Hitta mer öken. Okej, okay. Jag har hittat... Mer grejer. Du kan springa ett tag, jag har gått en bit i öken där till höger. What? Du syns inte på min radar. Nej. Har du byggt det långa hålet? Jag ser dig på min radar. Vem är du när du pratar här? Vad har ni för radar? Ja, det är Manne som... Manne grön. Inte, är du i våran... Han är grön röd. Han är i den röda gruppen säkert. Han är blå. Blå? Ah, nu ser jag er. Ja. Vad är det här för någonting? Vatten. Ja, det var ju spännande. Spetsande. Verkligen. Är det End of the World? Ja, det tror jag. Men har ni gått till slutet av världen utan mig? Det där tycker jag inte var snällt. Quick flipper, grenade, copper, torches och silver. Okej. Hur ska jag komma upp nu då?